Hej och välkommen till dagens seminarium där vi ska prata om intervju och vad du kan göra för att lyckas på intervju och få ditt drömjobb. Att gå på jobbintervju är ju något som de flesta är lite nervösa inför. Men vi hoppas att du efter detta seminarium känner dig väl förberedd för att gå på en intervju. Mitt namn är Sofia Sjöholm och jag arbetar på Naturvetarna. Dagens föreläsning är ett samarbete mellan fackförbunden DIK naturveten och Sveriges ingenjörer. Med mig idag har jag Elisabeth Karlsson Westberg, som arbetar som karriärcoach på DIK. Vi har också en tekniker, Martin, som hjälper till oss med tekniken, och Susanne Rossi, som ansvarar för chatten. Så att har ni några frågor till Elisabeth under föreläsningen, så ställ dem gärna i chatten. Vi kommer också spela in dagens föreläsning så att ni som är medlemmar kan se den i efterhand via respektive förbunds hemsida. Välkommen Elisabeth! Tack så mycket! Du har ju lång erfarenhet av att stötta och coacha medlemmar i deras karriärer. Mm. Vad bör man tänka på när man ska på, gå på intervju? Det är precis just det som vi ska prata om i det här eh, seminariet, webbinariet. Jag har ett bildspel får jag ändå kalla det där jag kommer visa en del bra saker att ta med sig när man ska på intervju. Så att jag tänkte att vi startar igång, helt enkelt. Elisabeth Karlsson Westberg heter jag, som sagt. och Sofia kommer stötta mig och påminner mig om vissa saker som vi gärna vill att ni ska veta om. Jag har haft många, många samtal med medlemmar i intervjusituation, många som ska på intervju, de ska på intervju nummer två, och så vidare. och Så vidare. Så att genom åren har jag pratat med många, många. I den här eh, seminariet så vet vi att många som tittar är yrkesverksamma. De jobbar och jag vet att det är en del studenter. Det som är bra med det här är att det här gäller alla, så det jag kommer prata om det kan du ta till dig oavsett om du är student, ny på arbetsmarknaden eller om du har arbetat ett tag. helt enkelt. Det här är det jag kommer prata om. helt enkelt. Förberedelser inför en intervju är jätteviktigt. De vanligaste intervjufrågorna de kommer du känna igen när jag pratar om dem. Lön. Jag kommer nämna lite grann om lön, vad det är du ska tänka på kring lön. Och tester som har blivit vanligare nu, att de, de förekommer helt enkelt. Och Jag ska prata lite grann om det. Då kör vi. Nu lät det som Melodifestivalen, det var inte mm. meningen. Förbered dig. Det här är en jätteviktig punkt. När du får reda på att du är kallad på intervju är det oerhört viktigt för din egen skull att du tar reda på vem är det som ska intervjua mig. Det kan vara en fördel att veta om det är en person, om det är två personer, eller om det är ännu fler, så att du vet att ska du gå på en fysisk intervju, då är det tre personer som ska intervjua dig. Glömmer du bort det när du blir kallad på intervju, ring upp och fråga, eller mejla och fråga, helt enkelt, så att du vet det. Läs på allt vad du kan om den här arbetsplatsen. Är det till och med så att du kanske känner någon som jobbar på den här arbetsplatsen, har jobbat på den här arbetsplatsen, prata med dem, intervjua dem. Men läs på och läs inte bara på på hemsidor. Du kan också läsa på på. Står det någonting om den här arbetsplatsen i media till exempel? Hitta all information du kan så att du också Få lite frågor. Ja, men det här är någonting jag undrar, på, undrar över. Förbered dig med frågor också, helt enkelt. Jag tror det är en bra början där. Något? Du avbryter mig, Sofie, om du kommer på någonting som Absolut. jag ska nämna. Mm. Jag ska säga så här. Det jag pratar om också är ju intervjusituation om den är fysisk, det vill säga att man ska gå till arbetsplatsen eller en rekryterare. Men det här är också information att få ifall man ska på en digital intervju. Så att allting som jag pratar om kan du använda oavsett om du ska på en digital eller en fysisk intervju. Den största skillnaden, är väl egentligen eller fördelen, med en digital är att du kan ta hjälpmedel i form av lappar som du kan klistra runt din skärm. Som en påminnelse, som ditt stöd. Går du på en fysisk intervju så kan du ha stöd i form av att du har med dig din ansökan, din CV, du kan ha frågeformulär eller om du har frågor på din mobil. Du kan alltså ha hjälpmedel med dig på intervjun. Den fysiska, men också på den digitala, helt enkelt. Jag tänkte lite på det här som du var inne på tidigare, på ja. den föregående bilden här med mm. att förbereda dig lite. Mm. Du var inne lite på det här med att man gärna ska kolla upp så mycket som möjligt om ja. arbetsgivaren mm. också. Men och kanske intervjua de några personer som jobbar där ja. eller har mm. jobbat där. Mm. Ibland står det ju annonsen också så här fackliga representanter. Mm. Kan man kan man ta kontakt med dem också? Ja, det kan man. De fackliga representanterna har ju många gånger svar på kanske lite frågor som man vill ställa. Lön kan vara en sån, men också att man vill ställa frågor om hur är det är att jobba på den här arbetsplatsen. Hur är arbetsklimatet? Har det, är det några större förändringar på gång? Har ni genomfört några organisationsförändringar? Vill du berätta lite mer om det? Den typen av frågor kan du absolut ställa till de fackliga representanterna, men faktiskt även en hel del av dem till arbetsgivaren på själva intervjun. Så de fackliga är jättebra att ringa och prata med om de finns med i annonsen. Så ring och prata med dem om du har några frågor innan intervjun så att du känner dig ännu mer förberedd när du pratar med dem. Kan man också ställa fråga om vilket språk intervjun kommer att äga rum på? För ibland är det ju så att annonsen är på engelska. Mm. Då kanske man ska skicka in sin ansökan på engelska. Mm. Och då kanske man förväntar sig lite att intervjun också kommer vara på engelska. Men mm. kan man fråga om det också? Ja, jättebra fråga att ställa. Vilket språk? Mm. Så att man hinner förbereda sig att det här är en intervju som bara kommer ske på engelska eller svenska eller på något ytterligare tredje språk. Det, du behöver ju förbereda dig så mycket du kan, för det här är ju din intervju också. Det här är inte bara arbetsgivarens intervju, utan det är din intervju också. När du kommer till intervjun, och då pratar jag om den fysiska intervjun, så har jag skrivit här intervjun börjar redan i entrén. Och med det menar jag att... Vi börjar ju småprata lite grann med varandra. Hej och välkommen hit. Gick det bra för dig att ta dig hit? Var det svårt? Oj, vad det regnar ute, men vi har paraplyställ här. Du kan ställa ditt paraply här. Och så vidare, och så vidare. Haka bara på det här småpratandet, för att intervjun börjar som sagt redan här. Man gör en omedvetet, skulle jag vilja säga, en bedömning av dig som intervju, bli, ska bli intervjuad. Är det här en person som kanske kan passa in i vårt team? Skulle den här personen kunna fungera? Det kommer redan här. Någonstans längs vägen, på vägen från entrén till rummet där du ska sitta och bli intervjuad. Förhoppningsvis så blir du erbjuden en kopp kaffe, te eller vatten. Och Här vill jag att du tänker på att du tackar ja till det du blir erbjuden. För det är mycket lättare för en arbetsgivare att prata, småprata med en person som tackar ja till kaffet, teet eller vattnet. Sen om du inte dricker spelar det ingen roll. Tacka ja. För Det är mycket lättare att småprata med en person som säger ja tack än en som säger nej tack. Kanske att ni hör nyansen där. Eh, om man tittar, tänker på den digitala intervjun, där kan man också koppla upp sig och småprata. Det vill säga, ja, men vi borde hör och se det så att vi eh, utgår ifrån att det här kommer gå jättebra. Vi kan tyvärr inte bjuda på en kopp kaffe, men vi hoppas att du har med det. Ja, tack, det har jag här. Jag, jag har förberett mig. Småprata även med den digitala intervjun. Dyker det upp någon fråga? Ja, men ja. jag har en fråga här. Att hur pass tidig ska man vara till en fysisk intervju? Vad ska vi säga? 5-7 minuter någonstans. Så att du verkligen vet vart det är du ska gå in, vilken dörr det är, vem du ska träffa. Så ungefär 5-7 minuter. Inte tidigare och absolut inte senare. ska inte komma för sent till en intervju. Mm. Mm. Något som man också kan säga, just det här som du var inne på att intervjun börjar redan vid entrén. Och att man tänker ju att arbetsgivaren då gör en bedömning av en mm. så fort man kliver innanför dörren. Mm. Men det jag tänker på är också just att för din egen del också, att känna efter lite. Vad får du för känsla när du kliver innanför dörren? Vad får du för bemötande i receptionen till exempel? För det här kommer ju kanske bli din framtida arbetsplats framöver. Så Det kan man också ta med sig. Absolut. Och Det är just det här som jag sa, att det här är din intervju. Och Arbetsmiljön och känslan man får när man kliver innanför. Jätteviktigt. Mm. Verkligen. Mm. Så var observanta när intervjun börjar, helt enkelt. När ni väl är inne i den fysiska lokalen, där du har blivit tilldelad en plats där du ska sitta, så kan ju du ta fram dina hjälpmedel som jag pratade om tidigare. Om du vill ha papper, din CV, din ansökan och så vidare. Annonsen kan du ha med dig. Lägg upp det på den här bordet förhoppningsvis, eller i alla fall på ett ställe där det är, fungerar, där du kan se det helt enkelt. Jättebra. I den bästa av världar så börjar arbetsgivaren att prata om tjänsten. Och när jag menar med IBA, I den bästa världen så vet jag flera jag har pratat med där arbetsgivaren inte säger någonting utan man bara direkt pratar med den som ska bli intervjuad. Vad vet du om oss? Känner du till oss? någonting? Kan du berätta om dig själv? Eh, jag återkommer om det. Men i den bästa av världar så inleder arbetsgivaren och då är det bra att lyssna på vad arbetsgivaren säger när de beskriver tjänsten, arbetsplatsen. Har du några frågor är det helt okej okay att du slänger in dem här under den här inledande presentationen. Eller om de besvarar en av dina frågor, då säger du det. Vad bra, tack. Nu fick jag svar på min fråga. Ge dig alltså in i det arbetsgivaren säger. Det visar på att du är påläst, och du är nyfiken och du är intresserad. Har du inga frågor, då kan du bara ha, säga, mhm, mm jaha. Ja, kan du förtydliga det där? Hängde jag med? Förstod jag rätt? Menar du så här? Ge dig in i deras monolog, så att det inte blir en monolog, så att du får igång ett samtal redan där, helt enkelt. Finns det... Jag bryter lite här ja, igen. Ja. Ja, det. Finns det några speciella frågor som du, som du tycker att man bör ställa till arbetsgivaren där under intervjun? Man kan ställa lite grann det här som jag sa att man kan ställa till de fackliga representanterna också. Är det er organisation? Har den genomgått några förändringar nyligen? Kommer den genomgå eh, några förändringar? Vad är det som ni arbetar mest har fokus på precis just nu? Är det bra frågor eh, mm. som man kan eh, ställa. Jag återkommer till några frågor till som man kan ta lite längre in i intervjun. Men inledningsvis så kan man prata om själva arbetsplatsen och organisationen. Vad har de på gång helt enkelt? kan mm. man nyfiket ställa. Ja. Mm. Och Hur är det med kroppsspråket mm. under en fysisk intervju? En digital mm. intervju så kanske inte är svårt att läsa av mm. kroppsspråket, mm. men i en fysisk intervju, finns det någonting där som du kan säga? Ögonkontakt är ju jätteviktigt att ha med de som pratar. och Här kommer vi tillbaka till det jag sa tidigare. Det är ganska skönt att veta att jag ska hålla koll på tre personer på min intervju. Eller det är två som ska intervjua mig. Men det är jätteviktigt att du har ögonkontakt med alla. Den som ställer frågan har du ögonkontakt med, men att du sitter inte kvar och tittar i ögonen på den, utan att du försöker vandra mellan de som intervjuar dig, så att alla får eh, ögonkontakt. En klassiska gester. Den här är ju försvars... Den kanske vi inte ska ägna oss åt på intervjun. Så att tänk lite grann eh, hur du gör. Jag vet att en del som kanske sitter och rullar sig i, i håret så här, eh, undvik det. Kommer du på dig själv med att du sitter och gör någonting med dina händer eller med ditt hår? Avbryt så fort du kommer på dig själv med att göra det. Men tänk naturligtvis på ditt kroppsspråk. Det är jätteviktigt, helt enkelt. Mm. Och du var ju också inne lite på det här att man kunde ta med sig annonsen till ja. ansökan ja. och ha det framför sig. Ja. Är, är det okej okay också att ta anteckningar ja. under intervjun? Ja, det är din intervju. Mm. Ta anteckningar. Tar du anteckningar i din mobil eller i din padda, säg det då. Så att de inte tror att du sitter och smsar. Det tror jag inte att de tror. Men för säkerhets skull. Så bara säg att jag för lite anteckningar här. Eller jag har mina frågor här i mobilen, så jag kommer ha den på under intervjuns gång. Informera dem, helt enkelt. Men det är jätteviktigt, för det här är din eh, intervju, helt enkelt. Arbetsgivaren har nu inlett och ni har eh, känt på varandra lite, eller hur jag ska uttrycka mig. Eh, de har presenterat sig själva och eh, tjänsten. Resten av intervjun kommer till stora delar att handla om dig. En vanlig inledande fråga, en variant av den här förekommer naturligtvis. Det är, kan du beskriva dig själv lite kortfattat? Och här får jag många gånger frågan, ja, men hur kort då? Vad ska jag säga? Hur ska jag, vad är det för något? Vad innebär det här egentligen? Det innebär att du behöver presentera dig själv kortfattat utifrån ditt yrkes jag- du ska aldrig prata om att du, var du är född, hur många syskon, vad hunden hette när du var liten. Det hör inte hemma på intervjun. Det handlar om att du ska berätta hur kommer det kommer sig att du valde den här utbildningen som du går nu eller precis har avslutat. Hur kommer det sig att du har gett dig in i den här eh, yrkesrollen? Där att du hamnat där du hamnat just nu. Hur går dina tankar? Kring det. Det är där du ska fokusera. Och Allt det här som jag pratar om handlar om att du ska förbereda dig. Och Det här kan du förbereda dig. Du kan till och med spela in dig själv på en telefon om du har en smartphone. Lyssna på dig själv. Pratar du i fem minuter då kanske du ska dra ner lite på din presentation. Och få ner det till en, två minuter. Men det är ditt professionella yrkesjag du ska förbereda och prata. Om, helt enkelt. Om du vill, så kan du lägga till mot slutet. Då Då kan du lägga till någonting personligt, men inte privat. Du kan säga någonting i stil med att jag, jag tränar för mitt fjärde maraton nu. Eller jag ser fram emot att få plocka svamp igen om det på hösten. Någonting litet. Du får naturligtvis berätta om din familjesituation, men väldigt personligt och inte privat. Och med det menar jag, prata inte om vad din eventuella partner heter, vad din partner gör och jobbar med, hur gamla dina eventuella barn är och så vidare, för då är vi i privatlivet och där behöver vi inte vara. Jag hoppas ni är med på skillnaden på, på detta. Mm. Det var inledningen det. En annan eh, fråga som kan dyka upp. Varför söker du tjänsten? Och när jag går igenom CV och personlig brev i ansökningar med våra medlemmar då tycker jag att, eller jag brukar föreslå, ha gärna med i inledningen av ditt personliga brev där du berättar om varför du söker den här tjänsten. Och det följer du upp på din intervju. Varför söker du tjänsten? Vad är det som tilltalar dig? Vad är det som lockar dig med den här tjänsten? Förbered det också. Vad Är det någonting som verkar roligt, utmanande? Prata om det. Och förbered det också. Så varför söker du tjänsten? Eh, en fråga Den förekommer ibland och ibland gör den inte. det. Men eh, den kan vara bra att ha tittat på i alla fall. En stor del av intervjun handlar ju om att du ska beskriva vad är det du är bra på. Vad är det du kan göra för någonting? Vad är det du har att erbjuda? Och Det absolut viktigaste jag vill skicka med er här det är faktiskt... Rada inte upp alla dina kompetenser, alla dina styrkor genom att säga, jag är jättebra på att sammanfatta stor mängd text. Jag är fantastiskt duktig på engelska. Jag är så bra på det här. Börja gärna så, men fortsätt gärna sen och sätt in din kompetens i ett sammanhang. Ge exempel på när du använder din engelska och om det gav något resultat, det vill säga att du kanske får ha flera. Föreläsningar, föredragningar på engelska för att det gick så bra. Den första gången, till exempel. Det är det ena. Det andra som är jätteviktigt när du pratar om dina kompetenser det är att du också tar med dig de här arbetsgivarna eller de som intervjuar dig in i framtiden. Och Med det menar jag, du vet vad du är bra på. Du vet hur du vill formulera din kompetens. Berätta för dem hur du vill använda den här kompetensen hos just den här arbetsgivaren. Hur kommer de få glädje av din engelska kunnande till exempel? Hur kommer de få glädje av att du är väldigt bra som projektledare? Jo, genom att börja med att berätta vad det är du har åstadkommit. Men sen att du berättar det här är en av mina styrkor och det är det jag är bra på. Och hos er skulle jag vilja utveckla projektet och jobba med det på det här sättet och på det här sättet. Nästan lite visionärt. Nu vet ju inte du exakt vad den här arbetsgivaren har i, i framtiden, vad de ska göra, vad som, om de precis har fått något EU-bidrag eller så. Det vet inte du. Men du kan ändå utifrån det du har läst på om dem utifrån dina egna kompetenser ana att förmodligen kommer de vilja utveckla åt det här hållet. Så det här är en jättestor fråga, jätteviktigt att fundera på. Du kanske har hört talas om kompetensbaserad intervju. Det här är ju en variant av detta. Sätt in din kompetens i ett sammanhang. Blir du kallad till en kompetensbaserad intervju, då kommer du få förslag på olika situationer som du ska sätta dig in i, beskriva om du har varit med om. Ibland kan du få dem i förväg, ibland får du dem på ett sittande, på sittande intervju helt enkelt. Det viktiga med de båda det är att du behöver sätta in kompetensen i ett sammanhang. Nu ska jag ta en och uppfatta. Mm. Är det någon fråga så ja, långt? Ja, ska... mm. ja, men precis. du nämnde ju nu det här kompetensbaserad intervju. Finns det andra typer av intervjuer som man kan stöta på? Kompetensbaserad intervju eller situationsanpassad intervju är ju något som kommit som är rätt vanligt nu för tiden. Mm. Mm. Men finns det andra slags intervjuer som man också kanske behöver vara lite förberedd på? Mm. Många rekryterare jobbar ju med telefonintervjuer, att man tar en, en snabbare avstämning om det här är en person som skulle kunna få komma vidare till arbetsgivaren, så telefonintervju är en sån intervju. Många gånger så går du vidare sen. Om man går vidare så kommer man eventuellt till intervju... Till, förlåt, till rekryteraren. Eller också så får man komma direkt till arbetsgivaren. Men telefonintervju är en sån. Gruppintervju kan vara en, en annan form av intervju. Jag tror inte att det är jättevanligt, men det förekommer. Här får man då tillsammans med de andra som har sökt. Det kan ju vara fem och tio stycken, det varierar. Och så får man diskutera. Man kanske får svara på en fråga individuellt. Men man kan också få göra gruppövningar. Det kan variera. Det som är viktigast för din del är ju att du tar reda på... Jaha, jag ska på en gruppintervju. Kan du berätta mer om det här? Vad bör jag tänka på? Kan jag förbereda mig på något sätt? Så fråga så mycket du bara kan, helt enkelt. Inför det här webbinariet så har vi också pratat om digitala intervjuer. Det har vi inte alls. Jag menar, vi har pratat om AI-intervjuer. Robotintervjuer. var ja, jag skulle säga. Och det är heller inte vanligt förekommande, men det kanske kommer. Och Det är också så att får du reda på det, att du kommer ha en intervju först med en robot, då vet du det. Förbered dig genom att ställa frågor till den här, om det rekryterar eller arbetsgivaren. Att, vad behöver jag veta för en, eh, inför den här intervjun? Roboten utför den första intervjun, som sagt. Och Sen så kommer du förhoppningsvis vidare till nästa steg och då hoppas jag att det blir människor involverade i detta. Det finns ju också ibland en case caseintervju. Kan du säga någonting om det? Det är um, intervjuer, det kan du också få på sittande intervju, du vet inte om det innan, helt oförberett så kan du få bli ställd inför ett case som du ska lösa och så kan de säga, vi vill att du skriver ett pressmeddelande om det här, du får tio minuter på det. Eller hur skulle du lägga upp det här projektet? Du har 30 minuter på dig. Sen vill jag att du gör en presentation för oss här i, som sitter i rummet. Varsågod. Ibland kan du få ett case innan. Det beror på. Båda förekommer. Får du ett case ett dygn innan, en vecka innan, då vet ju du vad caset är. Och du vet utifrån dina kompetenser och styrkor. Ja, men så här skulle jag vilja jobba med det här caset. Så presenterar du det på ditt sätt som passar dig. Inför de som är på intervjun helt enkelt. Så att det förekommer. Mm. Mm. Det är inte helt ovanligt med det. Mm. Mm. Förbered dig som sagt. Det kan jag säga också. Tycker du det är lite svårt att veta vad det är du är bra på vad dina kompetenser är, vad dina styrkor är. Har du ett arbete idag så skulle du kunna skriva ner någon form av veckokalender, almanacka, dagboksanteckning. Någonting som gör att du påminner dig själv om. Just det, idag hade jag det där mötet och då tog jag den här rollen. I början av veckan så gjorde jag ju det här och förberedde det här. Just det, påminn dig själv om vad det är du gör dagligdags, veckovis. Du kan också gå tillbaka i din kalender vad det jag har gjort det senaste året. Är, det, har du inte, är du arbetssökande precis just nu? Försök att påminna dig själv om tidigare arbetsplatser, arbeten du har varit på. Vad är det du har gjort för någonting, helt enkelt? Um, ska vi se här, då tar vi nästa bild. Kommer det någon fråga där? kanske? Jag tar den här så kan vi ta ja, frågor precis. sen. Ja, Fortsätt, så du, ja. Beskriva egenskaper. Det här är ju också en sån klassisk intervjufråga, helt enkelt. Tidigare, för länge sen, var det standard att man frågade kan du beskriva tre egenskaper som du har. Positiva egenskaper du har och tre sidor av dig själv som du kanske inte är jättenöjd med, som du skulle vilja bli bättre på. till exempel. Och Då så vet jag att man förberedde, man satt med sex, sju olika egenskaper och man försökte prata om det här. Men jag tänker, får du den här, just den här specifika frågan Förbered två, tre egenskaper som du har. För det finns fördelar med alla egenskaper, men det finns också baksidor av alla egenskaper. Och jag tänkte att jag ska ta någon... Ja, men vi kan ta envishet som en egenskap. Eh, jag tycker det är en fantastisk egenskap att ha. Det innebär att man har ett driv, man kommer framåt, man levererar det man ska. Baksidan av att vara envis kan ju vara att jag har bestämt mig att det är det här hållet jag ska gå åt och att jag kanske missar lite information som mina kollegor har. Vänd och vrid på dina egenskaper för att se. Ja men Det här är det jag vill lyfta fram. Det här vill jag berätta. Sitt inte och rada upp massa egenskaper utan vänd och vrid på ett par stycken. Det blir jättebra. Roligare variant av den här frågan, det är ju om de ställer... Intervjuarna säger att om vi skulle ringa din nuvarande chef, vilka ord skulle de beskriva dig med då? Eller om vi ringde till en kollega, vem skulle, vad skulle de berätta om dig då? Vid ditt senaste medarbetarsamtal, vad pratade du och din chef om då, om dig som person, till exempel? Konfliktfrågan kan dyka upp också. Kan du beskriva en konflikt du har hamnat i? Vad gällde det? Om du vill berätta det. Vad hände? Vad gjorde du? Hur bidrog du till att det här löste sig? Och Du ska ju inte förbereda en konflikt, den absolut värsta du har varit med om i hela ditt liv, inte heller i ditt yrkesliv naturligtvis och inte heller någon väldigt, väldigt enkel, utan något som har skaft. Och En del kan säga att jag har aldrig varit i någon konflikt. Då behöver du nog fundera lite igen och se om du kan komma på någon konflikt att prata om behöver inte alltid vara jobbsammanhang. Det kan ju vara så att du har suttit i en, i en styrelse, i en bostadsrättsförening där ni blev oense om någonting. Det kan också vara en konflikt du kan prata om. Så försök att... Tyvärr, får jag väl ändå säga. Men frågan kan komma, så förbered dig på att prata om en eventuell konflikt du har varit med i om eller om har stått bredvid och iakttagit och blivit en del av lösningen på konflikten. Det kan också fungera. Mm. Mm. Ja, men vi har fått in lite frågor. Ja, ja. Eh, bland annat konfliktfrågan som du ja. var inne på. Just mm. att ibland kan det ju också vara så, så här, att man får en, en följdfråga av arbetsgivaren. Att, ja, men hur skulle du gjort? Skulle du gjort saker och ting annorlunda ja. mm. eh, just när det ja. kommer till konflikter eller till andra mm. frågor också? Att, mm. ja. Vad skulle gjort annorlunda i, nu med facit i hand? Och så vidare. Mm. Mm. Men vi har fått en fråga här lite om, om svagheter. Att, mm. eh, ska man själv berätta om sina svagheter eller ska man liksom vänta till, tills arbetsgivaren frågar? Vänta till arbetsgivaren frågar. Och frågar de då om svagheter, eh, då säger du det är att jag vet att jag kanske inte alltid ser helheten i det jag arbetar med, för att jag är väldigt detaljenriktad. Men det här är någonting jag har blivit medveten om, och jag har blivit så mycket bättre. Alltså vänd din svaghet, att du har blivit bättre på det, att du ser en, en klar förbättring, att du går från det som är lite svaghet, till att du ser att det börjar bli en styrka kanske. Men du ska själv inte ta upp dina svagheter utan vänta på att du får frågan helt enkelt. Och det var det jag menade tidigare att en, en svaghet finns det ju oftast en fördel med. Så försök att vända på det också. Vad är fördelen med den här svagheten jag har? Men du tar inte upp det själv utan vänta som sagt på, på frågan. Mm. Mm. Hur är det med sjukskrivningar då? Är, mm. är det någonting man ska nämna för arbetsgivaren för att man kanske känner sig lite rädd att det vill jag inte ta upp. Men det kan ju komma frågor. Långtidssjukskrivningar ja. jag tänker, är, gäller frågan då kanske, eller? Eh, ja, det, skriver man det, inte. Fra... det framgår Nej, inte riktigt. Men sjukskrivningar. Mm. Jag skulle säga så här, det beror lite grann på hur långt bak i tiden den ligger. Ligger den väldigt, väldigt nära i tiden och du behöver gå in i det här, här arbetet med en sjukskrivning Nämn det inte vid första intervjun, utan fundera på... Blir du kallad på intervju nummer två, då behöver du nämna att du behöver eh, vara sjukskriven till 25 eller vad det nu kan vara, en, en första tid. Eh, har du, ligger sjukskrivningen längre tillbaka i tiden, den påverkar inte ditt eh, arbete nu? Nej, då behöver du inte säga någonting tänker jag jag tänker lite viktigt kanske, just för att man varit sjukskriven, och det är också att kanske lyfta fram just att vad har man lärt sig, just det. om sig själv under den perioden. Mm. Det kan ju vara kanske så att jag behöver tydliga ramar för mm. mitt arbete, eller jag behöver stöttning av min framtida chef på lite olika sätt. Ja. Så det kan ju också vara viktigt att lyfta fram, så att man inte mm. fokuserar kanske på det, det negativa, utan mer så att det här tar jag med mig av den perioden mm. i mitt liv. Mm. jättebra mm. Jättebra. Vi har lite andra frågor också. Ja. Om det är så att man kommer för sent till en intervju, ja. hur kan man hantera det på bästa sätt? Vad gör man då om man, som sagt, bussen kanske fastnat i snöstormen eller något annat? Jag tänker att man ber om ursäkt eh, väldigt, väldigt kort. Dra det inte i någon jättelång utläggning, förklaring, att det var, tog bussen, vad det nu kan vara. men bara att det var på grund av snöstormen så kom jag för sent. Vad trevligt att jag fick komma, tack. Håll det kort. Be om ursäkt. Och sen kom igång med intervjun helt enkelt. Så stanna inte kvar i något eltande om att... Och be inte om ursäkt när du går heller, utan börja med ursäkta. Och sen genomför intervjun och tacka, tänker jag. Ja. Ska man försöka liksom få kontakt med arbetsgivaren innan man märker att, oj, jag kommer bli lite sen? Ja. Det är jättebra så att ha när du blir kallad på intervju, se till så att du alltid har kontaktuppgifter till någon av personerna som ska intervjua dig ifall det här skulle inträffa. Så att du kan kontakta snabbaste väg om det är via sms eller vad det är. Men det är jättebra att kontakta arbetsgivaren mm. innan. Ja. Mm. När man läser de här annonserna så mm. brukar oftast arbetsgivaren lista en, en hel radda med kompetenser och erfarenheter som de mm. söker hos de här kandidaterna. Mm. Om det nu är så att man inte har kanske en viss kompetens mm. i den här annonsen mm. är det någonting man själv ska lyfta upp? Eller Ska man inte prata om det nu överhuvudtaget eller hur ska man hantera det? Man ska inte prata om det överhuvudtaget. Om man inte får frågan, tänker jag. Du ska själv inte ta upp att jag såg att ni hade det här som ett krav att man ska kunna just det här programmet. Det kan inte jag. Det ska du inte säga. Utan arbetsgivaren kan föreslå att du, det vi ser i din CV, så har du jobbat med den här typen av program, men inte det här som vi arbetar med. Hur går dina tankar kring det? Och då får du svara naturligtvis, nej men det är helt korrekt, jag har inte jobbat i det här programmet, men jag tänker att det påminner väldigt mycket om ett annat program som jag har jobbat i. Och jag tänker att jag kommer nog lära mig det, för de är ganska lika Så att jag ser inte det som något problem. Men du tar inte upp det. Mm. Tack. Sen har vi en fråga. lite. Du var inne lite på det med digital intervju. Ja. Och lite när det är en fysisk intervju så kan man ju småprata lite framför eller vid kaffeapparaten. Mm. Men du var ju inne lite på det på digital intervju också. Mm. Men hur lång tid innan själva intervjun börjar ska man koppla upp sig på en digital intervju? Um, oj, två minuter, en och en halv. Två minuter någonstans skulle jag säga, så att de ser att du är där. Om du så får sitta och vänta i... Ja på Teams vet jag att det är, man får vänta i lobbyn. Mm. Eh, men då ser de att du är där och att du inte kommer för sent till den här. Så att eh, inte precis när intervjun ska börja, utan finns uppkopplad en till två... Ja, nästan två minuter skulle jag vilja säga eh, innan. Men det räcker. behöver inte ha fem minuter innan, utan två minuter räcker. Mm. Mm. Sen har vi också en fråga här. Att vad gör man om den här första intervjun? Då? För ibland kan det vara så att man blir kallad till flera intervjuer. Men mm. det här första mötet med mm. arbetsgivaren eller arbetsplatsen eller någonting. Det känns inte. Det känns inte riktigt bra. Ska man, ska man tacka ja till en andra intervju då? Vad um, ja, bra fråga ni kommer med. Um, det här var en bra fråga. Jag tänker så här. Känner du verkligen, verkligen att det här är inte det jag vill göra, det var inte alls en, en härlig stämning eller det var inte bra. Avboka den andra intervjun om du blir kallad på, till en ganska snabbt efter den första intervjun. Känner du direkt efter den första intervjun, då kan du höra av dig dagen efter eller två dagar efteråt och säga att tack, men jag drar tillbaka. Jag vill inte vara en av era kandidater. Eh, kan du göra. Blir du kallad på intervjun eh, nummer två, de vill gärna ha det och då har du har inte hunnit då hör du av dig igen och säger att vet du jag har tänkt till att jag, jag avstår helt enkelt. Mm. Mm. Jag tänker också att ibland kan det ju vara så att under intervjun att annonsen när man läser annonsen kan man ju få en viss bild av vad tjänsten innebär mm. eh, och sen under intervjun så kanske det är en helt annan bild man får av tjänsten. Mm. Så det kan ju göra just så att man känner att Nej, men det här var inte riktigt vad jag hade tänkt mig. Mm. Och då kan det också vara anledning till att man kanske inte vill fortsätta i processen. Mm, precis. Mm. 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 Eh, vi tar den här sista frågan innan vi släpper in dig mm. igen. Att, mm. eh, om man vill vara föräldraledig på deltid när man börjar ett nytt jobb, mm. när är det bäst att ta upp den frågan? Efter första intervjun. Genomför första intervjun. Känn efter, vill du vara här? Eh, känns det bra? Lite nyfiken? Gå på intervju nummer två, om de har en intervju nummer två. Och då pratar du om detta. Det skulle jag säga. Mm. Mm. men mm. första intervjun handlar så väldigt mycket om att man känner efter. Är det så att man bara har en intervju, för så kan det ju vara. Då, och de erbjuder dig jobbet. Då får du börja prata om det när de erbjuder dig jobbet helt enkelt och fråga hur ställer ni till det här? Jag har, skulle vilja vara föräldraledig en, en del av tiden. Mm. Ja, men tack, då, då låter vi det fortsätta. Då eh, <laughs> går jag tillbaka helt enkelt. Eh, det börjar närma sig för sig slutet mot eh, intervjun här helt enkelt och här har jag skrivit sammanfattning. I slutet av de flesta intervjuer så brukar det komma en, en fråga eller påstående från arbetsgivaren som säger, vi är jättenöjda, vi har fått svar på våra frågor, vi har inga fler frågor att ställa. Har du någonting att lägga till? Och här försöker jag alltid i de samtalen jag har med våra medlemmar säga att försök att inte ha kvar några frågor på slutet här. Har du kvar någon fråga, du måste ställa din fråga, då ställer du din fråga naturligtvis. Lyssna på svaret och sen så tar du tillbaka ordet. För det jag vill att du gör, det jag rekommenderar att du gör, det är att sammanfatta hela intervjun. Jag kan börja med att tacka för att du har fått vara där, att du har fått information. Och sen så berättar du, utifrån det vi har pratat om här, så ser jag att jag mycket väl skulle passa den här tjänsten och de av mina kompetenser som passar bäst, är det här och jag kommer tydliggöra och jobba jättemycket åt det här hållet och fantastiskt roligt skulle det vara dessutom. Eller vad du nu vill sammanfatta med. Ta de där sekunderna på slutet och sammanfatta. Det är det sista de kommer ihåg av dig och jag kan tycka att det är ju trevligt att de har det i öronen än att de kanske har en Bra fråga visserligen, men en fråga i öronen. Så sammanfatta. Och är det så att du är nervös i början av intervjun, så när du kommit så här långt, så har förhoppningsvis intervjun... hej, nervositeten släppt. Och då kan du sammanfatta utan problem. 10, 15, 20 sekunder. Det är inte mer än så. Så den skulle jag vilja att du testar i alla fall, nästa intervju. Det här är själva intervjun. och Då tänkte jag att jag ska gå vidare med lite andra saker. Att ställa frågor på intervjun är ju jättebra. Naturligtvis väldigt mycket frågor om själva arbetet. Hur arbetar ni här? Kan ni beskriva hur en vecka ser ut? Hur en dag ser ut? Kanske årscykel till och med. Det beror ju på vad det är för arbete, helt enkelt. Vi har alla varit nya på ett arbete och det är bra om man har någon form av handledare eller om man har någon introduktion. Det kan du fråga om. Hur skulle min första tid se ut här hos er? Kan ni beskriva det? Hur kommer min första vecka, mina första veckor att se ut hos er? Det är en fråga du kan ställa. Det vill säga, vad kan jag förvänta mig av er helt enkelt? En fråga som en man kan ställa, beror lite på stämningen naturligtvis, men man kan ju be de som sitter där, som intervjuar dig. Kan ni berätta om vad ni tycker är roligast på den här arbetsplatsen? Jag kan få lite olika svar på den frågan, men den kan vara ganska bra fråga. helt enkelt. Vill du och du tycker att det är läge för att ställa frågan så kan du ju fråga om din chef är med på intervjun, ska jag säga då kan du fråga chefen vad tycker du är viktigast i ditt ledarskap. Men känn efter. Det här är en fråga som du absolut kan ställa till de fackliga representanterna om chefen, om du vill veta någonting om chefen. Några exempel. Det finns hur många frågor till man kan tänka sig ställa på en intervju Det viktiga är, jag upprepar det igen, det är din intervju. Ställ de frågor du behöver för att känna efter att det här är ett ställe jag vill vara på. Jätteviktigt. Mm. Vi har fått en fråga här. Att, mm. eh, hur pass ärlig ska man vara när det kommer till att man letar nytt jobb? Att, att det kanske, Man kanske letar nytt jobb på grund av att det kanske varit arbetsbrist. Eh, ska man, man nämna att man då... liksom... Är arbetssökande? Ja, precis. Ja. Eh, jag tänker att det framgår kanske i cvn man har skickat in att man slutade jobba i oktober 2022. Och att man då bara pratar om det, antingen... Eller du kan säga det själv och berätta att jag slutade på den här arbetsplatsen och sen dess så har jag sökt många, många jobb. Jag har varit på intervjuer och det har varit fantastiska jobb jag har varit på. Men det här kändes som väldigt, väldigt bra och spännande, utmanande. Bara berätta att du har varit aktiv, aktiv och sökt arbeten Och om du har varit på intervjuer. Har du inte varit på intervjuer men du har sökt aktiv? säg det. Helt enkelt. Man kan ju också få en fråga från arbetsgivaren eh, om det är så att man är involverad i kanske flera rekryteringsprocesser ja. samtidigt. Ja. Hur ska man hantera den frågan? Bara ärlig och säga att eh, om någon frågar du ska inte ta upp det själv. Fråga dem. då kan du säga, ja, jag är faktiskt i ytterligare en rekryteringsprocess och jag ska på en tredje intervju här om eh, två dagar. Fråga dem vilka arbetsgivare det är, när det får de inte fråga. Förresten, så har de inte med att göra. Eh, men du kan bara i alla fall berätta att du är i rekryteringsprocess. Det går jättebra. Mm. Ärlighet varar, varar längst, sägs yeah. det ju. Så det eh, tänker jag bra. Mm. Mm. Vi har också fått fråga om referenser här. Ja. Vilka är bra referenser? Man kanske inte vill, Oftast vill man ju kanske som arbetsgivare kanske ha en, en, en chef som referens, mm. men det kanske är lite känsligt att ta upp min nuvarande chef som referens. Mm. Så vilka referenser ska man då välja och hur många referenser bör man ha? Mm. Två referenser är bra. Vill arbetsgivaren ha fler, då säger de till uh, om det. Vill du inte, av förklarliga skäl, precis som du säger, Sofia att man har sin nuvarande chef, för den nuvarande chefen vet inte att man söker ett nytt jobb, då kan du fundera på finns det någon i ditt arbetslag eller någon kollega som du har förtroende för och litar på som arbetar med dig nu. Fråga den personen. Har du en chef från en tidigare arbetsplats? som du gärna vill ha som referens, då frågar du den personen. En referens bör ha jobbat med dig inom fem, sex år tillbaka i tiden, ungefär. Um, inte äldre än så. Har du varit på samma arbetsplats i tio år Ja, men då har du det och då kanske det kan vara så att eh, du har bytt chef så att din förra chef skulle kunna vara din eh, referens till exempel. Har du ingen referens som är chef just nu, då får du försöka hitta någon som du kanske samarbetat med utanför din nuvarande arbetsplats i samarbetsform. Om det finns någon där du kan titta på eller någon som skulle kunna stötta dig eller någon nuvarande kollega. Helt så att ibland behöver man försöka vända och vrida på det för att hitta en referens. Men det brukar alltid, alltid finnas någon, några som man kan eh, nämna. Mm. Och det jag tänker på där är också viktigt att man förbereder sina referenser mm. också om vad det är för tjänst man söker och kan skicka över både annons och sin egen ansökan så att de är lite förberedda Precis. på eh, vad det är för tjänst ja. du söker. Ja, ja. jättebra. Mm. Eh, vi har fått en till fråga här. Mm. Att det var en, en person här som var inne på en andra intervju och i slutet av den frågade om få, fanns möjlighet att se arbetslokalerna och även kanske träffa kollegor, mm. men blev nekad till det. Vad är fel av den här personen att fråga arbetsgivaren om det? Det här är ju din framtida arbetsplats, utan tvekan. Det här är, jag förstår att du är nyfiken på att få vara, komma dit och träffa personal och blivande kollegor. Du ställde frågan för du ville det. tycker jag var bra att du gjorde Men dessvärre så är det nog så att det är arbetsgivaren som ska bjuda in till det. Nästa intervju du kommer på, då kommer du få träffa dina kollegor och vi kommer visa dig lokalen. De ville vara säkra på... De arbetsgivaren, den arbetsgivaren ville vara säker på att det var dig de ville anställa. Och du, du kanske var en av två och de hade inte bestämt sig. Så jag tror att det var nog därför de nekade. Men jag tycker det var ett bra initiativ. Fråga. Jag menar, det är ju ingen skada själv Jättebra. Men arbetsgivaren vill nog bestämma. Det är den här kandidaten vi går vidare med. Det är den kandidaten som ska få träffa personal och se lokalerna. Mm. Mm. Mm, men jättebra fråga. Men vi låter dig fortsätta. Ja, jag tänkte gå in på det här med tester. Jag ska inte prata speciellt mycket om detta. Det finns, Vi på DIK hade en artikel. Trygghetsrådet TRR har gjort en undersökning kring detta med tester. Man kan läsa på deras hemsida. och Vi har en artikel i vår tidning Magasin K om detta också om man vill läsa mer om tester. Det jag ska säga om detta är att tester förekommer. För några år sedan så var det mest på chefsnivå, ledare, som fick genomföra tester. Det kunde vara både psykologtester och intelligenstester faktiskt. Ähm, logiktester kanske man ska kalla det för egentligen. Nu har det här blivit vanligare förekommande egentligen nästan oavsett vilken tjänst som utlyses, att man får genomföra tester. Och det du kan göra och förbereda dig på det är att återigen prata med arbetsgivaren. Vilken typ av test är det eller tester? Hur kommer jag få genomföra dem? Ska jag sitta i en lokal med andra? Ska jag göra det digitalt hemma? Är det under tidspress? Ta reda på så mycket du kan och kanske till och med om du kan få reda på vem leverantören är av testet för att se om det finns ett provtest på nätet som du kan provtesta innan du går in i skarpt läge helt enkelt. Det finns hur många tester som helst där ute. så ta reda på vilken det är du ska genomföra. Mm. Om du vill testa innan. Ja men precis, och oftast brukar det ju vara så lite att när man väl sitter framför test så brukar man få det ställs någon testfråga innan så att man förstått lite hur ja, testet precis. är byggt och det, ja. innan man går in så sagt, i skarpt läge. Mm. Och så. Men det är jättebra att fråga väldigt mycket och kolla upp. Och Det finns ju massor med gratis tester man kan testa på mm. inför en intervju. Mm. Um, men um, hur, hur används de här testerna i samband med rekryteringen? Liksom, hur viktiga är de? Jag tror att det kan variera lite från arbetsgivare till arbetsgivare. De, att rekrytera är ju en väldigt, väldigt dyr historia för alla arbetsgivare och de vill verkligen vara säkra på att det här är en, den bästa kandidaten. Och Många förlitar sig på de här testerna och och en del är får jag väl ändå säga duktiga arbetsgivare som följer upp med att man får prata igenom sina testsvar med en psykolog. Inte speciellt vanligt förekommande, men det förekommer. Ibland så blir man, helt, man gör ett test och så blir man helt lämnad. Man vet inte vad det var som gjorde att de inte gick vidare. Jag kan inte riktigt svara på om hur stor betydelse det har, men eftersom man väljer att låta kandidaterna genomföra testen, så tror jag att det kan ha en ganska betydande roll. Mm. Mm. Det, men, precis, det kompletterar ju liksom lite bilden av mm. både intervjun, och även det som du skrivit i din ansökan mm. också, så det blir liksom en helhetsbild av dig som person. Mm. Och det är därför man kanske har mm. de här testerna. Eh, och mm. De här testerna kan ju också användas lite... En, en del väljer att, att ha det väldigt tidigt i rekryteringsprocessen för att kanske göra det som en, en urgallringsprocess. Mm. Och vissa väljer att ha det lite senare i processen. så Det kan ju se väldigt olika ut ja. eh, mellan olika arbetsgivare, såklart. Mm. Mm. Eh, Vi har fått lite frågor här. Jag börjar tänka på tid. Ja, ja vi precis. Tiden. Ja, vi har åtta minuter kvar. Ja, så det jag. Har vi. Så att, jag vet ju att du har några bilder. Några jag har bilder, en del kvar. Ja, som du är, men ta några frågor emellan mm. så tar vi sista bilden snart. Ja. Eh, vi har en fråga här. Att, eh, en person som känner att, eh, att hon har känt på, eller, hen har känt på olika intervjuer att personlighet och karisma spelar en stor roll för att få ett jobb. Även om du inte uppfyller alla krav. Mm. Vad tänker du om det? Mm. Tillbaka till det jag inledde egentligen, att intervjun börjar i entrén. Man gör omedvetet en... Man känner på den här personen som ska, ska bli intervjuad att det är mycket personligheten. Är det här en person som kommer passa in här hos oss? Är det dessutom en person som har mycket av de kvalifikationerna vi har? Då väljer man att ta en person som klickar med personal och chefer helt enkelt. Så att ja, det, jag skulle nog påstå att det är en ganska avgörande. Eller inte avgörande, ska jag inte säga, men det påverkar väldigt, väldigt mycket eh, hur man är som person på den här intervjun. Mm. För det kan ju vara så just att man kanske inte har alla erfarenheter som arbetsgivaren Nej. söker, men Nej. de kanske ser just potentialen mm. hos den här individen. Att mm. ja, men här ser vi den har förmåga att ta till sig nya, ny information mm. och så vidare. Mm. Mm. Så att, mm. Mm, ja, men eh, vi låter dig ta den här sliden. Det är sista bilden. och Det var ju det här jag utlovade också. <hör> jag ska inte dra någon lönestatistik och vad du ska ge för siffror. Utan det jag tänker med lön är så här. En del arbetsgivare skriver redan i annonsen, lämna Och Vi förordar här att inte göra det. Det här innebär att du riskerar att inte ens bli kallad på intervju för att du inte har uppgett lönanspråk. Det här är en balansgång. Väldigt, eh, inte helt lätt eh, balansgång. De arbetsgivare som inte skriver kan ändå ställa frågan på intervjun. Och det du kan tänka på då det är att du ställer till, skickar tillbaka frågan och frågar arbetsgivaren. Kan ni berätta vad ni tänker erbjuda? Hur ligger lönerna här? Och då kanske arbetsgivaren berättar det. Eller också svarar de, Ja nej men vi skulle nog jättegärna vilja att du själv sa vad det är du önskar i lön. Och då råder jag dig att innan intervjun prata med de fackliga på arbetsplatsen eller prata med ditt fackliga ombud och fråga var ligger lönerna på så att du är förberedd ifall frågan kommer. Den Förhoppningsvis så gör den inte det, men den kan komma och då behöver du vara förberedd helt enkelt. Du kan då uppge ett spann lön. Du behöver inte säga en exakt siffra, men du kan säga att ja, men någonstans mellan det här och det här kan jag tänka mig. Och om arbetsgivaren är väldigt eh, idog så kan de säga när vi skulle vilja att du sa en specifik siffra och då gör du det. Jag sa också inledningsvis i den bästa av världar, inledningen av intervjun. Jag säger samma sak igen. I den bästa av världar så ställer inte arbetsgivaren frågan, utan lönediskussionen kommer upp när ni har bestämt er för varandra. När ni ska börja förhandla, då kommer lönefrågan. Oavsett när den kommer, förbered dig ordentligt så att du vet ungefär vart lönen ligger på den här arbetsplatsen. Det var nog bara det jag tänkte säga. Om lön, var det någonting annat du tänkte kring den? Eller har det dykt upp någon fråga? Ja, men det har dykt upp lite frågor här. Mm. Att, äh, ska man skjuta högt med lön? Att, äh, det är personer som varit med flera gånger att jag inte gick vidare för att kanske mina anspråk var för höga, men de sa ingenting direkt. Hur högt vågar man ta i? Även om man säger att man ska ta i så man nästan skäms ibland. Men hur högt är högt? Ja, det är en jättebra fråga. Ta reda på återigen fakta. Mm. Vad, vad ligger lönespannet på? Vad är det, kan du ta reda på vad den högsta lönen är på den här arbetsplatsen? Gör det. Prata med de fackliga representanterna. Vad ligger lönen på? Och då har du lite hum om att ja, men jag kan inte lägga mig 10 000 över det. Det, det kommer inte godtas. Du kommer nog bli, eh, förstå att ja, men jag, kan, jag kan ta i ungefär så här mycket. Men inte mycket mer. Så jag tror ta hjälp av den statistik som finns vad gäller lön. Så kommer du hamna lite bättre när du lägger dig för högt. Men inte för högt. med Mm, precis, Det är en balansgång. När är det dags liksom att diskutera kanske andra typer av förmåner? Att lön är ju jätteviktigt, mm. det tycker de flesta men mm. ibland kan det finnas andra förmåner som också är viktiga. Mm. När man förhandlar, när man har bestämt sig för varandra då kan man fråga arbetsgivaren vad, vad finns det mer? Vad, hur ser det ut med semestern? Är det så att du vill veta innan om det finns förmåner i form av massage och, och vad det nu kan vara för någonting. Fråga de fackliga representanterna innan så att du vet det. Men annars så skulle jag säga när det är dags att förhandla. Mm. Då behöver arbetsgivaren berätta vad som finns i form av förmåner. Mm. Det kan tänkas att det står redan i annonsen. Mm. Vi har friskvårdsbidrag, du får gå på massage på arbetstid. Vi har möjlighet att arbeta hemifrån. Det kan stå redan i annonsen, till exempel. Just det. Mm. Vi har en, en sista fråga. Jag ser att tiden rinner iväg. här. Att det var en person som var på intervju och fick, fick jobbet men lönediskussionen, de diskuterade aldrig lönen. Och sen så skickades anställningsavtal med en viss summa i månaden. Är det för sent att prata lön i efterhand? Alltså, är det en lön som inte alls motsvarar det du hade tänkt dig, så skriv inte på. Framförallt skriv inte på. Fråga. Försök att ta upp det till en lönediskussion, helt enkelt. Försök, skulle jag nog vilja säga, på den. Så för sent? Ja, kan vara för sent. Men jag tycker du behöver påtala det, du behöver påpeka det. Att det här har vi ju faktiskt inte diskuterat. Skulle vi kunna diskutera det innan jag skriver på? innan vi går vidare. Mm. Om det var svar på frågan. Mm. Ja, ja, men det var det. Absolut. Mm. Ehm, ja, som sagt, tiden har runnit iväg och det har kommit in massa frågor. Det här är ju ett ämne som genererar mycket frågor mm. från, från er, er som deltar. Ehm, men det jag också vill säga är ju där, att har ni inte fått svar på just eh, din specifika fråga så har ju du som är medlem i DIK, Naturvetarna eller Sveriges Ingenjörer möjlighet att boka in dig på intervjuträning med någon av karriärcoacherna. Men vet ni kanske träffar Elisabeth i ett samtal, ni som är medlemmar i DIKE. Mm. Men eh, annars så får vi tacka för eh, ert intresse idag och eh, som jag nämnde i början, det här kommer spelas in eller det här spelats in så att eh, ni har ju möjlighet att se det här i efterhand. Men stort tack eh, så jättemycket för ert deltagande och mm. för alla frågor som ni skrivit mm. i chatten. Tack så mycket! Ja, ha en fortsatt fin dag och tack för oss!